För att lösa den här uppgiften så använder jag mig av nollproduktmetoden. Jag undersöker när en eller flera av de här faktorerna blir noll. Och den första faktorn, jag kan skriva svar här borta. Den blir noll när x är lika med noll. Jag kan kalla det för index 1. Sen så undersöker jag den här parentesen. x plus 3. Det ska bli noll. Om jag subtraherar 3 på båda sidor så får jag att x är lika med minus 3. så Den andra lösningen den är då minus 3. Den tredje lösningen då undersöker jag när x minus 4 är lika med 0 Om jag då adderar 4 på båda sidor så får jag att x är lika med 4. Så det är då min tredje lösning. Och min fjärde lösning får jag då när 2x plus 4 är lika med 0. Subtrahera 4 på båda sidor får jag 2x är lika med minus 4. Dela med 2 på båda sidor. X är lika med minus 2. Så den fjärde lösningen är minus 2. Sådär.